mesiga av er när det gäller sånt här? Det har kommit med åren till exempel för mig. Faktiskt, jag hoppar nog på det mesta tror jag. Ja, okej. Okay. Det är nog inga problem, men jag vet inte, jag har varit väldigt så här att jag ska åka allt fram tills nu förra året. Då jag började känna mig sliten liksom. Då vill jag inte åka något till er och slimma typ. Ja. Men ja, rent fysiskt skulle jag nog klara det. Hur gör du med hatten nu? Det är det, jag har inte ens tänkt på. Fartvinden kommer att vara... Precis, jag funderar på att gaffa fast den i året. Ja, just det. Nej, men jag får hålla i den här. Du, det verkar som att Titti håller på och ska vara väldigt modig här nu mot de här hårdrockskillarna. Är hon det? Nej, jag vet inte. Så Titti är ju... Jag är lite rädd för Titti. Hon är, så, om hon säger att hon är modig så är hon nog det, tror jag. Jag är lite... Ja, nu börjar jag bli lite nervös. Det är upp till bevis snart. Ja, men det minns jag ju från våra somrar på Liseberg, Erik, att du är ju en riktig mespåka. Jag vet. Och nu är det en sån här spärr. Där gick starten. Vilken grej, då är vi igång, nu är vi i rullning. Nu går första svängen. Wow, gick bra. Oj, nu börjar må lite illa faktiskt. Och ett varv till. Ett varv till. Den var inte så farlig den här, kände jag nu. Nej. Attraktionen. Fast jag tyckte att killarna är hit här framför, de tystnade ändå. Ja, verkar väl väldigt tysta. Ja, det tror... liksom håller om varandra lite grann. Det är inga hårdrocksskrik här inte. Hur känner ni? Hit, hur känns det? Jag känner mig skakad. Ja. Här är hemskt. Ja. Jag ska äta käkarna hamburgarna alltså. Vi överlevde. Ja, det gjorde det vi. Bra. Det var toppen. Vad får den betyg 1-5? 5. 6. Nej, den får en ur ett vuxet perspektiv en 2. Ja. Ur en 3-årings perspektiv 4,5 lätt. Det tror jag. Vad roligt. Ja. Väldigt kul. Tack snälla.